Oj, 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 moj, oj, Jolipocke här. Och skateboard från Malmö. Och vart är jag nu då? Jag är i Jönköping, hörni, titta. Vilka fin troll de har här i Jönköping. Oj, oj, oj. Och titta här, hörni. Jättestora sömn. Jag tror den heter Vänern eller om det var Vättern eller om det var Östersund. Sitt samma, vet inte så mycket. Men hörni, fick ett tips på tipstelefonen att julmor inte är i Jönköping. Hon åkte till Kränna. Kränna! Ligger inte långt härifrån. Så jag åker mot Kränna på skateboarden igen. Okej, okay. Oj! Oj, oj, oj! Titta! Vi är i Kränna nu. Vad roligt, hörni! Det går bra det här att åka skateboard! Det är Kränna! Wow. Nu är Kränna! Och de berättar att det finns så mycket grisar här och jag skulle gå in i affären och titta vad grisarna är någonstans. Hänger ni med? Titta här ska ni se. Oj, oj, oj. Vilken fin affär det var här, hörni. Men var är grisarna någonstans? Hej på dig! Hej! Hej! Var är grisarna någonstans? Grisarna, det är bara jag som är här idag. Jag är största svinen. De andra, de har svininfluensa. Hej, fan. Inga grisar alls här? Nej, det är bara polkagrisar. Polkagrisar? Vad gör de? Dansa polkagrisarna? Ja, dansa polkagrisar. Men vad gör du det för någonting? Det här. Jag drar sockret. All right. Vill du smaka lite svindeg? Åh, vad gott tomten tar det. Polkagrisar. Vad hittar de på härnäst? Det är inte grisar. Det är godis. Aj, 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 aj. Men hörni, på tipstelefonen har kommit ett nytt tips. Det var inte Kränna. Det var Länna. Länna i Stockholm. Det var fel. Nu måste tomten ta bussen till Stockholm. Och se om vi hittar henne där. Då sticker vi dit. Kom igen. Polka grisar. Vad är det för dumhet? Titta. Det är inte grisar. Det är godis. Oj, oj, oj. Men han var duktig att göra. Grisar är inne. Jätteduktig. Men hörni, det var inte Kränna tomtemor åt till. Det var Länna i Stockholm. Jo, på fel plats. Så nu måste tomten ha pussen till Stockholm. Då sticker vi. Häng med!